Är Call of Cthulhu något för dig? Låt oss ta reda på det. Hej allihopa! Roger här med en rollspelsrecension igen. Call of Cthulhu är ett tärningsbaserat bordsrollspel där de som deltar utforskar ett mysterium. Namnet kommer från H.P. Lovecrafts novell Cthulhu vaknar, men rollspelet baseras på flera berättelser från olika författare som tillsammans brukar kallas för Cthulhu-myten. Spelare styr varsin rollperson, eller utredare för att använda spelets benämning. Ju mer de upptäcker, desto mörkare blir handlingen och utredarna kanske inser att de söker efter svar på sånt som borde förbli outforskat. Innan spelet börjar tar någon i spelgruppen på sig rollen som väktaren av uråldrig kunskap, även bara kallad väktare eller spelledare. Spelledaren beskriver miljön runt omkring spelarna och har sista ordet vad det gäller regler, samt styr saker spelarna kommer i kontakt med, till exempel spelledarpersoner. Call of Cthulhu utspelar sig ursprungligen i Amerika under 1920-talet, men det finns utökningar som utspelar sig på andra platser och under andra tidsepoker. Vi ska idag gå igenom grunderna, för att sen prata om den svenska utgåvan av Call of Cthulhu. När spelarna vill utföra en handling kastar de oftast tärning för att få reda på vad utloppet blir. I Call of Cthulhu används 2 10-sidiga tärningar huvudsakligen. En representerar 10-tal och den andra ental. Lägg ihop resultatet och du får en siffra mellan 1 till 100. Tillsammans kallas dessa tärningar för procenttärningar, förkortat en T-hundring. Till exempel, kastar du 40 med den ena tärningen och 8 med den andra, blir summan 48. Slår du 00 och 7 får du 7. Men rullar du 00 och 0 räknas resultatet som 100. I Call of Cthulhu vill du i regel få lika med eller under ett värde för att lyckas med ett tärningskast, och resultatet jämförs oftast mot en färdighet som finns nedtecknad på ett rollformulär. Du har 9 grundegenskaper: styrka, smidighet, intelligens, fysik, karisma, viljestyrka, storlek och utbildning. Dessa ger ett hum om din rollpersons fysiska och mentala förutsättningar. Rollpersonens ålder kan påverka alla grundegenskaper, förutom intelligens och viljestyrka. Är en rollperson ung kan det innebära till exempel att hon har mer tur än äldre utredare, även om alla har en viss mängd turpoäng vid start. Turpoäng används vid turslag och används för att avgöra utgången av händelser som ligger helt utanför utredarens kontroll. Om en rollperson är äldre kan detta ge andra fördelar, till exempel högre utbildning. Grundegenskaper påverkar också andra saker hos en rollperson, såsom förflyttning, kroppsbyggnad, kroppspoäng och skadebonus. Skadebonus används både vid obeväpnad och beväpnad strid. Jag ska inflika här att strid är väldigt farligt i Call of Cthulhu. Spelare kan dö av en enda attack, men ibland är det den enda utvägen ur en farlig situation. Om du väljer att fly när något blir för farligt har spelet utförliga regler hur du stegvis retirerar för att se om du överlever. Samma regler kan användas om du jagar någon eller något. Den här delen av spelet kallas för jakt. I alla fall. Alla rollpersoner har ett grundvärde för respektive färdighet som de får gratis. När de väljer ett yrke får de inrikta sig på några specifika färdigheter och fördela extra poäng till dem. Yrket bestämmer oftast vilken typ av levnadsstandard utredaren har. Levnadsstandarden påverkar saker som vilken social status hon troligen har, samt hur mycket kontanter hon kan tänkas ha på sig. Färdigheter och egenskaper har ett basvärde som du jämför vid tärningskast för att se om du lyckas med en handling. I särskilt svåra situationer halveras värdet när du rullar tärning, och vid extremt krävande utmaningar behöver du en 1/5 eller lägre av basvärdet för att lyckas med din handling. Spelledaren berättar om något är en normal, svår eller extrem handling. Vid start har en utredare en viss mängd sinneshälsa, men allt eftersom hon stöter på obehagligheter eller otäcka sanningar kan det belasta sinnet. Får utredaren 0 i sinneshälsa är hon ut ur spelet, och spelledaren bestämmer vad som händer härnäst. Det finns även magi i Call of Cthulhu, men det kommer till priset av att sinnet belastas, både när du lär dig om den och utför den. I vissa spel av Call of Cthulhu förekommer magi inte alls, så prata med din spelledare om det blir aktuellt.
Resten på pappret är övrig information som bland annat beskriver utredaren ytterligare samt hjälper spelaren att rollspela henne. Det är rekommenderat att anteckna rollformuläret med blyerts eftersom vissa saker kan ändras under spelets gång, till exempel en utredares ögonsten. Ska du skapa en rollperson till Call of Cthulhu är utredarens handbok för dig. Här får du tillräckligt med regler för att förstå spelet som spelare, tips hur du spelar din utredare effektivt samt exempel på hur Lovecraft-berättelser kan gå till. En sak som utmärker Call of Cthulhu Sverige från den engelska utgåvan är att här tillkommer hur det är att spela Call of Cthulhu under 1920-talet i Sverige. Jag lärde mig åtskilligt om mellankrigstiden som var väldigt intressant. Fast det är upp till de som sitter kring spelbordet hur historiskt korrekt ni vill spela Call of Cthulhu. Notera dock att texter som står i anslutning till bilder blandar gärna fakta och fiktion. Ska du spelleda Call of Cthulhu ska du vända dig främst till väktarens handbok. Här finns samma regler som i utredarens handbok, minus alla yrken och beskrivningar av 1920-talets Sverige. Det tillkommer också information om Lovecraft och Cthulhu-myten, fler regler som spelledaren bör känna till eller åtminstone ha läst igenom för att bestämma vad som ska användas i spelet. Exempel på saker som endast står utförligt i väktarens handbok är regler kring strid och jakt, sinneshälsa och galenskap, mytosmagi, monster, odjur och främmande gudar, tips på hur du spelleder och skapar stämning för spelet, med mera. I slutet av boken tillkommer också ett längre mysterium, i Älvdalen boende, samt 2 kortare som utspelar sig i Stockholm respektive Göteborg. Mysterierna, även kallade äventyren, är välskrivna och det första innehåller många detaljer, vilket kan vara bra för nya spelledare. Medan de 2 sista är mer kortfattade för att spelledaren och spelarna ska kunna sätta mer av sin egna prägel i dem innan spelet börjar. Det finns andra färdigskrivna moduler du kan ladda ner, men gillar du Call of Cthulhu redan och vill ha något extra på svenska ska du spana in Lund, den förbjudna kunskapens stad. Den här bakgrundsboken förser dig med historia från 20-talet i Skåne, med fokus på Lund och dess universitet. Det tillkommer även kampanjfrön och 2 specialskrivna äventyr. Uarda och den mörke farao kan lätt delas in i flera spelomgångar, så kallade sessioner, och är bra för nya spelare. En urspårad inspark är något kortare, men riktar sig mer till personer som spelat Call of Cthulhu tidigare. Detta äventyr kan utföras under en session. Spelare rekommenderas skapa någon av 3 följande yrken inför utredningar i Lund: student, universitetslärare eller överliggare. Alla 3 ingår i boken. Du behöver väktarens handbok för att kunna använda Lundaboken, men emellanåt hänvisas läsaren till saker som står i utredarens handbok. Så vill du ha en god helhetsbild rekommenderar jag att du införskaffar bägge böckerna tillsammans med den här utökningen. Har du de engelska 7:e utgåvorna av väktarens och utredarens handbok klarar du dig med dem och den här utökningsboken. Call of Cthulhu skiljer sig från andra rollspel, bland annat för att du spelar vanliga människor med vanliga förmågor. Oftast fortskrider spelet i en nedåtgående spiral, rent berättarmässigt, där rollpersonerna får uppleva saker som påverkar deras sinneshälsa negativt. För mycket belastning av sinnet på en gång kan leda till tillfälligt vansinnesutbrott, utvecklande av fobier eller manier, och får en rollperson 0 i sinneshälsa anses hon som galen av sin omgivning. Men i själva verket handlar det mer om att personen i fråga inser att det är kosmos som är den verkliga boven i berättelsen och att han eller hon betyder ingenting i jämförelse med universum. Om utredaren kommer fram till detta blir saker och ting aldrig riktigt detsamma för henne och hon fungerar inte längre i övriga samhället. Att stå öga mot öga inför sanningen i Call of Cthulhu leder oftast till galenskap direkt. Därför får utredare oftast bekämpa kultister eller varelser som på ett eller annat sätt hänger ihop med Cthulhu-myten. Att saker inom Call of Cthulhu oftast har något havsbiologiskt, såsom tentakler, är ett symboliskt sätt att belysa det som tillhör myten. Andra saker som kan förekomma i Lovecraft-berättelser är rädslan för det okända, men även förruttnelse, vilket kan gestaltas via utredarens kropp, sinne eller omgivning. Om magi förekommer i spelet är den för det mesta rituell, tar tid att utföra och används ofta av det du försöker bekämpa.
Så förvänta dig inte att du kommer kasta eldklot från höger till vänster i det här spelet. Andra saker som sticker ut i Call of Cthulhu är användandet av turpoäng, som jag nämnt tidigare, samt möjligheten att forcera färdighetsslag om ett tärningskast misslyckas. Det ger spelarna en chans till att lyckas med något viktigt i spelet. Spelaren behöver ge förslag vad hen gör annorlunda inför det andra tärningskastet, och om spelaren godtar förklaringen får tärningarna kastas igen. Men om det andra färdighetsslaget misslyckas händer det något otäckt. I vissa spel berättar spelledaren rätt och slätt vad som händer, men i andra uppmuntrar spelaren att själv beskriva konsekvenserna av ett misslyckat forcerat färdighetsslag. Detta inger ofta en känsla av rättvisa, att få en andra chans, samtidigt som ribban höjs och utfallet kan få större konsekvenser, vilket i sin tur ökar spänningen i spelet. Jag ska också nämna att det inte går att forcera tärningskast vid strid eller jakt. Det bästa med Call of Cthulhu Sverige är att det är på svenska. Som jag tidigare meddelat via den här kanalen tenderar folk att bli mer emotionella när något presenteras på vårt modersmål. Och jag hade planer tidigare på att gå igenom den engelska utgåvan av Call of Cthulhu, men sedan de svenska böckerna kommit känner jag att detta inte längre behövs. Här har du bra källor som går igenom reglerna, plus förser dig med information specifikt utifrån ett svenskt 1920-tal. Att spela där du befinner dig i verkligheten gör spelet dessutom mer personligt och intressant, enligt min mening. Jag anser att reglerna är tydligare än den engelska utgåvan. Till exempel så står det i den engelska väktarens handbok om negativa kroppspoäng, eftersom det var med i tidigare utgåvor. Men det begreppet kan skapa förvirring för nybörjare som inte känner till den regeln. I den svenska utgåvan nämns negativa kroppspoäng inte alls, eftersom böckerna behöver ändå inte förklara något som ändå inte används i spelet. Call of Cthulhu bjuder på en hel del intressanta spelmekaniker, till exempel den om forcerade färdighetsslag. Själv har jag använt en del av dem i andra rollspelsammanhang. Jag är imponerad av den omsorg och tid folk har lagt vid framtagningen av samtliga böcker. Till exempel så finns det tabeller och sammanfattningar av de viktigaste reglerna i slutet av väktarens och utredarens handbok. Dessa kommer väl till pass om du behöver kontrollera något under en spelsession. Så, vad kan bli bättre? Call of Cthulhu kan vara maffigt att börja med om du aldrig tidigare prövat tärningsbaserad bordsrollspel förut. Texterna innehåller ibland onödigt komplicerade ord. Ärligt talat är jag själv skyldig till att göra samma sak ibland. Vilket för tankarna till att den som leder spelet bör vara vuxen. Utifrån mängden information spelare behöver hålla koll på skulle jag säga att spelet är lämpligt från tonåren och uppåt, även om spelledaren kan anpassa spelet utifrån spelarnas ålder och önskemål. Jag både gillar och ogillar att spelare och spelledare får varsin bok. Att separera reglerna minskar risken att spelarna råkar läsa något som de borde inte få veta. Samtidigt blir en hel del saker dubbel läsning för spelledare. Som spelledare klarar du dig med väktarens handbok, men då behöver du göra egna efterforskningar om 1920-talets Sverige. För den delen står i utredarens handbok, förutsatt att du ska spelleda under svenskt 20-tal. Och till sist, efter att ha läst igenom Call of Cthulhu Sverige finns det en del saker som bör förtydligas i materialet. Det mesta har varit stavfel. Jag har skickat det jag hittat till speltillverkarna för vidareutveckling. Jag har träffat personer som sagt saker i stil med: hur orkar du med skräck? Är inte världen hemsk nog som den är? Jag tror att skräck är ett sätt att få utlopp för våra rädslor. Kanske rent av förbereda oss för verkliga faror och hot. Men skräck är för många bara något kul. För att parafrasera en gammal gubbe: det är skönt att bli lite rädd när man vet att det inte är något farligt för den verkliga personen i fråga. Ursprungligen pratade han om hemska sagor, men det går att överföra till i princip all form av skräck, oavsett medium. Så, Call of Cthulhu är ett överlevnad, skräck, mysteriespel för de som uppskattar Lovecraft-berättelser eller rollspel. Språket i böckerna är vuxet och reglerna detaljrika, vilket ger en känsla av att spelet är lämpligt från tonåren och uppåt. Rollspelet har många intressanta spelmekaniker och historisk fakta som du kan använda i olika sammanhang. En stor grej med Call of Cthulhu är hur spelare förhåller sig till vad deras utredare får uppleva. Till exempel, flyr du i blind skräck när det hettar till för att rädda dig själv? Eller fortsätter du, trots ovissheten om vad som väntar bakom nästa krök?
Men vad tycker du? Vad är det bästa med rollspelet Call of Cthulhu? Och vad tycker du om den svenska utgåvan? Dela gärna med i kommentarerna. Stort tack till Elåse förlag som skickade det svenska spelmaterialet inför den här recensionen. Tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Följ kanalen för att få reda på när framtida videor släpps. Det gör dessutom att fler upptäcker vad rollspel har att erbjuda. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.